mästare. Och vi är här för att ta över världen med våra fuckade kommentarer och meningar. Vi har aldrig sett en fetare rap. Nu kör vi. För länge sedan så föddes jag i en stad som kallas Floda. Det var därifrån jag kom innan jag flyttade till Ingared. Och nu bor jag här och alla här skjuter i huvudet med det är något jag håller kär. Rätte på trummorna lirar som en kung. Ganjaman här, han har sitt gung. Och jag själv, jag rappar som jag vet inte fan, men det är bra i alla fall. I varje uppe vid affären. Flytta! Skit i det! Go! Igen! Vad gör du bror?